Just ytbeläggningar kanske inte är någonting som man tänker på varje dag. Men faktum är att de finns överallt omkring oss och är helt nödvändiga i vårt samhälle. Utan dem hade din bil rostat på nolltid och dina ägg, de hade fastnat i stekpannan på morgonen. Målet med vårt projekt är att tillverka ytbeläggningar utav ett av de fantastiska materialen som man kan få från skogen, nämligen lignin. Och utöver det så vill vi använda oss av den industriellt energieffektiva och miljövänliga processen UV-härdning. Ni som har jobbat med lignin kanske nu tänker, men lignin och UV, hur går det ihop? Lignin används ju ofta som ett UV-absorberande material i och med dess UV-blockerande strukturer och borde därför inte fungera i en sån här process. Men det har vi faktiskt hittat ett sätt att kringgå. Men innan jag dyker ner i hur vi har gjort det här så vill jag förklara motivationen bakom forskningen som vi har utfört. Det finns nämligen utmaningar i de här sammanhangen där vi tror att lignin kan vara den sista pusselbiten. För lignin är ju inte bara en förnyelsebar råvara utan kan kanske också bidra med förbättrade egenskaper. Så till att börja med, en organisk ytbehandling eller ytbeläggning är ett tunt lager av material som består av polymerer. Och polymererna är ofta kemiskt tvärbundna till varandra i en process som kallas för härdning, som kan induceras antingen med värme eller med UV. Och tvärbindningarna bidrar sedan med ökad tålighet mot yttre faktorer. Och den här UV-inducerade härdningen, den är industriellt viktig tack vare dess effektivitet och snabba reaktionshastighet som kan vara så kort som bara några sekunder. Men den här korta reaktionstiden, den bidrar inte bara till sänkta kostnader utan för tyvärr också med sig vissa tekniska problem. För härdningen, den skapar nämligen spänningar i beläggningen. Och den korta reaktionstiden gör att polymererna inte hinner omorganisera sig för att minska på spänningarna. Och det gör att beläggningen krymper och släpper från hårda material som till exempel metall. Men det är här som lignin kommer in. För lignin har nämligen tidigare påvisat god vidhäftningsförmåga på metall. Och den kemiska strukturen, den bidrar även med stöttålighet och kemisk resistans. Så visst är det lockande att försöka kombinera de positiva egenskaperna hos lignin med effektiv UV-härdning. Dock, som jag tidigare nämnde så innehåller kommersiella tekniska ligniner ofta väldigt mycket färgade ämnen. De är aromatiska och konjugerade och absorberar UV-ljus och borde därför inte fungera i den här processen. Men ni kanske har tänkt på att lignin i sig ju faktiskt inte alls är särskilt färgat. Nej, det stämmer. För de färgade strukturerna i lignin, de formar faktiskt till stor del under själva isoleringsprocessen. Men om man använder en mildare metod än de konventionella, då kan man få ut ett lignin som ser mer ut så här. Brunt eller beige. Och om man jämför UV-absorptionen av det här ljusa ligninet med kommersiellt kraftlignin, då blir det tydligt att vårt lignin absorberar mycket mindre och därmed har stor potential som komponent i UV-härdade system. Så nu kan jag gå tillbaka till och förklara hur vi har tillverkat våra ytbeläggningsfilmer. Vi fick det här ljusa ligninet av det KTH-baserade startupföretaget Bright Materia. Tyvärr så kunde vi inte bara stoppa in ligninet i UV och få ut en härdad film direkt, utan vi behövde ändra på ligninstrukturen genom att jobba med lite kemi först. Och för att minska på krympningen så mycket som möjligt så ville vi använda oss av en specifik tvärbindningskemi där polymererna har möjlighet att omorganisera sig under en större del av reaktionsförloppet. Men för att det här skulle fungera så behövde vi först introducera dubbelbindningar i ligninstrukturen. Och för det så använde vi oss av reaktanten dialylkarbonat. Vi lät det här reagera med lignin i en lösningsmedelsfri och icke-toxisk reaktionsprocess. Och pulvret som vi fick ut kunde vi sedan kombinera med fotoinitiator och tvärbindare och härda under UV på bara några minuter. Helt otroligt tyckte vi. Och för att verifiera att vi faktiskt hade skapat tvärbindningar i materialet så använde vi oss av IR-spektroskopi. Vi tittade då på signalerna som motsvarar grupperna som ingår i tvärbindningsreaktionen. Det vill säga tvärbindarna och dubbelbindningarna som vi hade introducerat i ligninstrukturen.
Och genom att jämföra systemen innan och efter härdning så kunde vi konstatera att de här grupperna hade konsumerats i och med att absorbansen hos de här signalerna hade reducerats. Så vi kunde alltså utifrån de här spektroskopiska resultaten dra slutsatsen att vi hade skapat ett nätverk av polymererna i beläggningen. Och den mekaniska analysen, den visar att egenskaperna hos materialet, de motsvarar de som vanligtvis önskas hos en UV-härdad beläggning. Vid låga temperaturer så uppvisar den hög styvhet och vid höga temperaturer så mjuknar det, men det smälter inte, vilket också är ett bevis på förnätningen. Så vi har alltså lyckats tillverka ytbeläggningar utav ett material från skogen som ett alternativ till de fossilbaserade produkter som används idag. Vi tror inte bara att det här är ett mer hållbart alternativ än de konventionella, utan potentiellt faktiskt också ett bättre. Och innan jag avslutar så vill jag passa på att tacka mina handledare och mina samarbetspartners och Wallenberg Wood Science Center för finansieringen av mitt projekt. Och självklart så vill jag också tacka SBCI och Gunnar Sundblads forskningsfond för att jag har fått komma hit och presentera för er idag. Jag heter Louise Brandt och jag hoppas att min presentation har öppnat några av era ögon för den otroliga potentialen hos lignin som ett hållbart, högpresterande material för framtidens användningsområden. Tack så mycket.